Hej och välkomna till ett nytt avsnitt av Heavy Metal Hiking. Idag ska vi kolla på en yxa i Tomahawk-stil. Och det är från en yxa från Condor Knife and Tool. Det är deras Travelhawk. Condor är ju från början ett tyskt företag, men numera är det amerikanskt. Och de har ju sin tillverkning i det lite udda El Salvador. Och gör ofta rätt schyssta saker till hyfsade priser faktiskt. Kör ju ofta med 1075 kolstål, vilket kanske inte är jättekul, men håller vi ner priserna lite i alla fall. Travelhawk från Condor alltså. Det börjar lacka mot jul, men det mesta av snön har ju tyvärr regnat bort här i Kolmården. Ligger kvar lite grann. Längdmässigt är Travelhawken 41,5 cm lång. Vikten är 0,7 kilo. Så det är en lite mindre yxa, inte jätteliten, men ganska liten. Har ju ganska långt yxhuvud. Men det väger ju inte så mycket eftersom det är så lite material i det, så att säga. Handtaget har en liten bulle för handen, och det är ju även ett grepp för fingret här om man vill så. Till Travelhawken får man med en ganska trevlig mask. Condor brukar göra fina läderarbeten. Det här är inget undantag. Helt okej. Det här lätt kluvet trä är ju inga problem för den. Bara man träffar.
Får ett bra täljgrepp på den. Jag har visserligen slipat den lite, men den levereras inte särledes vass. Här skulle jag behöva ta ett tag till, men som sagt, ur boxen var den tämligen slö, så man får alltid ge den ett litet arbete om man ska tälja med den. Det går således åt en kniv. Grejen med Travelhawken är ju att den har ett löst huvud som de flesta Tomahawker har. Den här låser ju med en liten flärp här då. Den sitter ju kilad i skaftet så att säga. Grejen är ju då att det är meningen att man ska ta den här vilket kanske inte är det lättaste, men det går i alla fall. Och den heter ju Travelhawk, så det är väl meningen att man ska ha den isär när man färdas, tackar den. Jag vet inte om det ger så där extremt mycket. Man skulle ju också kunna tänka sig att man kan använda den utan yxskallen, men inte heller det ser jag något jättestor vits i. Så lite gimmick tycker jag. Det man kan tänka sig är väl kanske att ha den lite som en ulu när man pysslar med mat, men nej. Den är väl ingen höjdare på det här direkt, som synes. Tar jag nog hellre en kniv. Som sagt, den levereras inte särskilt vass. Och efter lite slipning och användning så är den inte särskilt vass nu heller. Det är inte direkt svårare att använda handtaget om man skulle använda den så här. Det är faktiskt lättare. Nej, det funkar inte alls det. Det finns ju ingen anledning att använda en yxautomat egentligen, och mest i demonstrationssyfte. Då funkar det till och med bättre med en sån här rejäl kniv. Inte heller någon höjdare på det här såklart. Eldstålsmässigt så har den inte direkt några skarpa kanter, och det går inte att dra eldstål på den. Det skulle väl kanske gå på den rätt dåliga äggen då, men det är onödigt att göra den ännu sämre. Jag har mest jobbat i trädgården med Travelhawken, och där tycker jag att den har skött sig helt okej. Här ute i skogen tycker jag kanske inte att den är någon höjdare.
En praktisk sak i trädgården när man hugger grenar och sånt, det är ju den här att man liksom kan ta tag och dra till sig grenar och sånt med den. Så där funkar den som ett trädgårdsredskap, men här ute i skogen är jag inte riktigt lika nöjd med den faktiskt. I stort är jag väl kanske inte sådär jätteimponerad av Travelhawken. Den funkar för lite trädgårdsarbete tycker jag, men när man kommer ut så här då vill jag nog ha något jag kan lita mer på så att säga. Den känns lite halvdan och det bildas även vibrationer när man hugger med den som inte är jättebekväma, och det ringer ju om den också, ett ljud som blir lite tråkigt att lyssna på i längden. Men ja, som vildmarksyxa är väl kanske inte det här mitt förstahandsval. En kul idé, lite gimmickaktig, men ja, det finns andra yxor att välja på tycker jag. Plus tycker jag till handtaget som ger ett ganska bra grepp, men ja, jag skulle satsa på en annan yxa. Och med de orden så tackar jag för mig och tackar för att ni har tittat på Heavy Metal Hiking den här gången. Jag hoppas vi ses igen nästa gång i skogen. Hej då!